Hej allihopa, det var Susanne här och nu tänkte jag göra en till Halloween DIY pysselvideo. För ni tyckte om den så mycket, den som jag gjorde som jag la upp igår. Och den här gången hade jag tänkt att visa hur man gör en sån här remsapumpa. Den ser ut så här. Och det gröna är ju det som är ovanpå, eller där uppe. Och det som är platt orange, den är, det är ju botten, som ni säkert förstår. Det här gröna ska ju liksom representera eller motsvara liksom skaftet som de riktiga pumporna har då. Så till en sån här då, så behöver ni inte så här jättemycket saker. Ni behöver förstås en sax för att klippa pappret, för att klippa remsorna. Lim, jag använder då snabblim från Panduro. Jag tror att ni kan använda även limstift också faktiskt. Men använd inte limpistol utan använd kallt lim. Så antingen sånt här snabblim som jag använder eller något annat kallt lim som är på flaska eller så. Och även såklart då färgat papper förstås då. Jag har klippt ut redan för det gröna här och sen så. Och jag har köpt det här pappret på Clas Ohlson, för de har också lite pysselgrejer. Men det finns ju sånt såklart även på pysselbutiker. Och sen får se, jag tror att Akademibokhandeln har också färgat papper, tror jag faktiskt. Jag är inte säker, men jag tror det. De har i alla fall färgat hobbykartongpapper, men det här är inte hobbykartongpapper utan det här är vanligt färgat papper. Som är lite tunnare, för att hobbykartongpapper kan bli lite svårt att göra den här pumpan med, eftersom man måste liksom böja de här remsorna lite grann. Och hobbykartongpapper är så hårt så att det är lite svårare att böja. Så det ska vara vanligt färgat papper till den här, som ni vet. Man måste vara väldigt noga med det. Så, då börjar vi med att klippa de orange remsorna. Kan lägga undan det här så länge. Och remsorna behöver vara åtminstone ungefär cirka 1,5 eller 2 cm tjocka ungefär. Och kanske ungefär 1 cm höga. Ungefär. Cirka. Cirka mått. Och ni behöver klippa ut ungefär, nu ska vi se här, 1, 2, 3, 4, ungefär 8 remsor ungefär. Till den här pumpan. Och det är inte min design, utan det är en grej som jag har blivit inspirerad och lärt mig från Pinterest. Och det är en sociala medier sida och där kan du hitta saker. Men eftersom mycket är på engelska så är det därför det är ganska bra faktiskt att jag gör såna här DIY-videos. Eftersom jag säger det på svenska, då blir det lite lättare kanske att förstå. Även fast många av er kan säkert engelska, men ibland är det enklare faktiskt om man får höra det på sitt eget modersmålsspråk faktiskt. Så man slipper tänka extra mycket. Ska se, nu har vi 2 stycken där. Måste jag ta och så ni ser vad jag gör. Ska vi se. Tre. Då har vi 4. Det är 5 stycken. Då har vi 6 stycken. Ska vi klippa till 2 stycken till. Det gör ingenting om de blir lite ojämna. Det är inte hela världen. Jag måste räkna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En till. Ska vi se här. Ursäkta att jag är lite rosslig i halsen, men det är väldigt tidigt på morgonen. Så att, och jag försöker att inte prata allt för högt heller, eftersom alla kanske inte har hunnit gått upp än heller. Men alltså.
Men samtidigt så måste jag ju prata så att ni hör vad jag säger, men det tror jag ni gör. Och då, sen när ni har klippt dem, så kan ni börja och mäta ut de runda för där uppe och där nere på pumpan. Och ta gärna någonting då som har en rund botten då. I det här fallet jag tar en glasburk. Och så ritar ni runt den. Ja, nu behöver vi såklart en penna också då. Ja. Och så måttar ni. Oj. Nej, pennan var inte bra. Tar vi den här. Ursäkta, jag är lite snorig. Okej. Ritar ni runt här. Gud vad det var knepigt. Lite halt här. Så. Och så. Så gör ni samma sak på ett orange papper, för det är ju för botten då. Jag ska bara klippa ut den. Om det kan jag göra sen. Ja. Det här är en sån dekoration som ni kan ha på bordet då. Den andra dekorationen jag gjorde i den förra pysselvideon, det är en sån där mer dekoration som man ska hänga upp på väggen eller någonting sånt. Ni kan också, ja, ni förstår principen tror jag. Eller idén kanske man säger. I alla fall så klipper ni ut de här runda då. Och sen ska jag visa också. Remsorna behöver böjas till lite också sen så att de blir som bågar liksom istället. Annars blir det lite svårt. Där och så klickar vi ut den här. Roligt att ni tycker om mina DIY-videos. Jag blir jätteglad när ni skriver sina kommentarer och berömmer mig och allt vad ni gör. Ni gör mig så glad verkligen. Ska vi se här. Okej. Sådär. Då har vi den utklippt. Och då gör ni så här, innan ni limmar ihop alla de här delarna, så ta de här remsorna och tryck dem lite mot en vass kant. En bordskant duger bra. Det här så att de blir liksom lite, gör ni det på båda sidorna på de här. Så att de blir liksom lite som, mer som en båge. Så att de blir så här lite, ser som en båge liksom. Det blir mycket lättare sen när ni ska limma ihop allting. Så att det formar sig runt lite mer. Där. Jag nu så med alla remsor. Böj till dem lite grann så här, så att den.
tror att det blir lite svårt för mig att hinna göra några fler Halloween-pysselvideos innan Halloween, eftersom Halloween är imorgon. Så det här blir den sista Halloween-pysselvideon jag kanske gör nu. Och så. Eller så kan jag göra fler och så kan ni då i så fall kanske titta på dem för nästa år. Jag vet inte. Ja. Där, så när ni har gjort det, böjt remsorna, så tar ni den här som ska vara i botten då, då. Så limmar ni på remsorna i kanten på den här orangea cirkeln. Antingen limmar ni på remsan eller så limmar ni direkt på den runda, det är vilket som. Men vik in gärna den lite grann, remsorna. Lite så här. Så blir det får en liten fot liksom. Så här. Och så limmar ni då under här. En. Så håller ni på så här liksom, limmat fast alla 8 remsor. Inte särskilt svårt. Jag tror att ni barn klarar av det här. Och även ni vuxna. Om det finns vuxna också som vill lära sig så. Är det bara roligt. Till exempel. Ja. Antingen kan ni barn göra det här själva. Eller så. Det beror lite på hur gamla ni är. Men ni större barn klarar nog av att göra det här själva tror jag. Och även ni vuxna. Men om det är mindre barn som tittar. Som är kanske under 9. Då kanske det kan vara trevligt om ni har er mamma eller pappa med. Det är inget farligt pyssel, så det ni kan göra det själva tror jag faktiskt. Men nu har jag lämnat på 3 stycken. Det är bara 5 stycken kvar. Det kan vara bra om ni har någonting under när ni limmar. En liten tidningspapper eller någonting så att ni inte får så mycket lim på bordet. Ursäkta, jag glömde säga det. Kan vara bra att tänka på. Så många kvar. Nu börjar den forma så här. Nu är det inte mycket kvar. Ska vi se. Sen gör ni samma sak med den gröna runda då. Fast åt andra hållet blir det då, om man ska säga. Ta inte så mycket lim, det räcker med att ta pyttelite grann på varje remsa. Där. Och nu ska jag ta och börja limma på den gröna. För att göra det så får jag ska. Vika ner de här lite, som sagt.
kan vara lite klurigt när man ska limma på andra änden, men det, ja, gäller bara att ha lite tålamod så går det. Tycker man om att pyssla så är det ju oftast bara roligt. Börjar likna någonting här. Ni kan göra de här i olika storlekar också. Ni behöver inte göra exakt samma storlek som mig, men jag tänkte det är väl lagom storlek för. Om ni gör mindre såna här så det kan ju bli väldigt pillrigt, men om ni tycker om det så. Det är ändå lite lättare när den är i den här storleken, för det är inte lika knepigt att fästa. Titta, nu ser ni att det börjar forma sig som en pumpa. Ska vi se, nu är jag snart klar. Snart så är det klart. Jag tycker om att sjunga lite ibland när jag är glad. Överhuvudtaget när jag håller på med någonting. Lite roligare då. Det var den sista remsan här. Då ska vi se om vi kan få in den här. Titta. Och så har vi gjort en liten pappersbumpa med remsor. Kolla vad fin den blev. Ja. Rätt så. Och så gör man en sån här liten trevlig pumpa till Halloween. Så man kan säga att det här är Halloween-pyssel del 2 kan man väl säga då. Så, hoppas att ni tittade om den här videon, det tror jag nog säkert ni gjorde. Likea den här videon om ni tyckte om den. Och säg till såklart om ni vill ha fler DIY-videos. De behöver inte vara Halloween-relaterade såklart, utan det kan vara andra saker. Och kommentera nedan som vanligt. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med er i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck på den lilla klockansymbolen här nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och så syns vi i nästa video helt enkelt, när det nu blir. Kanske kommer det upp lite fler videos senare idag. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Jag tycker om er allihopa. Ni är helt underbara. Ja, det var allt jag hade för den här videon. Som sagt, nu säger jag hej då!